Hej och välkomna till en ny vlogg. Vi ska äta frukostbil. Så här har vi sån här Icas, men jag filmar inte det. Icas baguette som man värmer i ugnen. Sebastian kopplar in datorn. Här har vi nätverkskabeln som kommer att få ligga här förut på golvet igen. Den har vi inte saknat. Men vi ska köpa du, två stycken sen. Du ser kabeln till tangentbordet. Vad? Det är en kabel som går ut till tangentbordet. Ja. Ser du den? Ja. Kan du flytta på den så att det kommer inte här i min finger? Så typ här. Så den här så. Flytta upp då. Det lär man inte tangentbord. Men alltså för fan, det är en slang som går. Men jag vill inte att det ska gå där, för alla ska gå på samma ställe. Men det går inte, för att datorn är för långt åt sidan, Tuba. Man kan inte trycka in den mot väggen ändå. Fattar du vilken det är? Jag vet inte vilken slang det är. Det är den som rör sig. Ja, fan. Har du bytt bakgrundsbild? Nej. Nej, okej. Då ska jag göra det, hör du det? Ja, men jag tänkte du kanske hade tröttnat på mig. Nej, jag har haft den bilden i 3 år typ. Jag vet, den bilden är jättegammal. Den är jättefin. Idag så ska vårt golv bli fixat. Där är... Här är sprickan. Och vi sa klockan 1. Så han borde väl komma snart. Golvet är fixat som ni ser. Vi gömmer det under lådan där. Och så har vi klippt och kammat Siri. Hon ligger här borta också. Här har vi en del av henne. Han har funnit sin plats. Selma är nöjd i alla fall. Oj, tappa telefonen rakt in i väggen. Jag ska börja fixa lite mat. Vi ska nämligen på picknick. Vi tänkte att vi ska köra till stranden i Dumsten. Så tänkte vi att vi ska köra dit där vid 8-tiden. Och så ska vi kolla när solen går ner och så ska vi ta ett litet kvällstopp om det inte är alldeles för kallt i vattnet. Såna här ska jag göra, så vi ska ha med oss. Och sen så ska jag göra någonting liknande det här. Vi har köpt mango. Och vi har köpt lite linschips som vi ska ha med oss. Och så har vi köpt päronsider som vi också ska ha. Vi har redan ätit kvällsmat, så vi ska liksom inte ha så här någonting jättemättande. Men lite så här man kan sitta och snacks här på. Jag tänker att vi börjar med att göra de här bönorna. Så jag köpte såna här Icas. Det står att man ska lägga de djupfrysta bönorna i en kastrull med så mycket lätt saltat vatten att det knappt täcker bönorna och koka upp. Jag insåg nu att vi har ingen sesamolja, men jag har hällt i sojan. Och så häller jag lite rapsolja. Så har vi lite sesamfrön. Nu ska jag göra bruschettan. Så receptet här. Man ska skiva champinjonerna mycket tunt. Sen ska man skala och finhacka vitlöksklyftan. Och så ska man strimla rucolasalladen grovt. Vi har packat allt. Mat och annat skit. Den ska vi lägga överst så att vi kan ta ut den först, tänkte jag. Men lägg den då.
just at the side of a busy road. How I'm crawling for a worthy goal. At least I'm not alone in my apathy. There's more like me who don't know how to be. How to reach out to the open arms. How to reach out. Jag skulle bada, men det var helt i tung och sten. Så jag kom typ inte ut där det inte var grunt mer. Så nej, det räckte för mig. Så jag har doppat benen och armarna. Men nu så börjar det bli jättemörkt. Alltså här borta är det skitmörkt. Men vi lyses upp av den lilla sol som är kvar. Om ni kan se här bakom, jättemörkt. Så vi ska bege oss hemåt. Och jag behöver duscha, för jag har varit i äckligt bajsvatten. Och... God morgon! Jag ska bara äta frukost och sen så ska jag gå till tåget för att jag ska till sjukgymnast idag. Jag har ingen aning om var jag ska. Eller var det ligger. Så spännande. Hoppas jag hittar dit. Det blir samma frukost idag igen. Ica baguetter, smör och sylt. För vi har inte marmelad. Gud, vad svettigt. Alltså det är så varmt ute. Liksom när jag stod och väntade på bussen så rann svetten för att det är så varmt. Men jag har varit hos sjukgymnasten nu i alla fall. Och det visar sig att jag har typ, vad var det, bröstrygg. Så typ det som har hänt mig är typ som att jag har fått ett ryggskott fast i bröstryggen. Det var typ så han förklarade. Så att han klämde och kände och hade sig och typ knäckte till det lite och sen så använde han typ så här sugproppar som han satt ut och körde runt och lät sitta fast och grejer. Och sen så fick jag 3 övningar som jag ska göra dagligen. Och det är typ övningar som jag redan gör förutom en av dem. Men annars så har jag gjort dem redan, så det är bara att jag liksom ska fortsätta göra det varje dag. Och sen så skulle jag försöka på att tänka på min hållning. För att jag har ju jättedålig hållning, liksom jag svankar jättemycket och ja. Går inte alls bra, så jag ska försöka komma ihåg det, liksom sträcka på mig och typ försöka ta in svanken och ja. Så jag skulle prova det här med, med att göra de här övningarna nu i 3-4 veckor och om det liksom inte har blivit bättre då så fick jag höra av mig och så får jag komma på en annan behandling liksom. Alltså det enda jag kunde tänka på när jag var där, det var, för det var på 9:e våningen. Det var så högt upp, alltså jag hade svindel. Även fast jag låg med ansiktet ner och liksom tittade ner i marken så hade jag svindel. För att det var så jävla högt upp. Här är min lunch. Jag gjorde den här blandningen med svampen och vitlöken och rucola-salladen. Som jag gjorde till de där bruschettan igår. Och så gjorde jag bara pasta till och blandade i. Det blev faktiskt väldigt gott. Jag har flyttat på sängen. Så vi ska sätta... Kommer du på 5 timmar efter du gjorde det? Ja, men jag har inte orkat filma. Så det är andra bordet. Det står ju där. Så jag ska sätta den där sen. Ja. Till middag så blev det köttbullar och potatismos. Vi märkte någonting kul med Tova här. Kolla. Det är från hennes behandling då. Det ser helt sjukt ut. Det ser helt galet ut. Hur fan ser den sugproppen ut? Alltså. Det här är. Det här är sjukt. Kolla de där längst ut. De två. Så jävla mörka. Tanken är ju inte att jag ska ha de
den här hårfärgen. Jag ljusade ju bara upp det för att försöka få bort mer av de röda tonerna och vad heter det? Ljusa upp det. Så jag har en nyansering som jag har. Men jag vet inte helt än. Men jag tänker jag ska prova på en slinga. För att se hur färgen blir. Så jag tänker att jag typ ska ta. Ta någonting. Jag behöver ändå en lite längre slinga. Typ den här och så ska jag prova färgen. Den här. Håret ska ju vara blött när man använder den här. Så ska jag bara ta lite av denna. Se hur färgen blir. Jag tänker att jag har i det i 15 minuter. Så får vi se hur det blir. Jag är faktiskt smart den här gången och gör ett litet test så här. Istället för att bara gå in och lägga det direkt i hela håret. Duktig för en gångs skull. Det känns typ som jag har varit i slagsmål eller någonting med min rygg. Jag är typ helt såhär typ mörbultad och Min hud är kaos. Så kaos. Jag passade på att ta en dusch också. För jag känner mig väldigt oskärf. För det har ju varit så varmt idag. Jag har svettat som fan. Jag och Sebbe ska byta sida på sängen. För när vi hade sängen mot väggen. Då fick jag sova innerst. Även fast det egentligen inte är min plats. Men nu ska vi byta nu när vi har. Eller jag har flyttat ut sängen. Alltså min hud just nu är kaos. Alltså. Ser ni? Där och här. Hela hakan. Pannan börjar också. Jag vet inte varför. Gör lite ut och ligga på ryggen. För jag är ju, ja, som ni såg. Jag har mycket blåmärken och jag sugmärken. Och är väldigt Det får vara allt. För denna vloggen. Jag hoppas att ni har tyckt om den. Glöm inte att prenumerera om ni inte redan gör det. Ni får det så jättebra. Så ses vi i nästa video. Hejdå.